Jag ska prata om 70 det nya 50 och ha en liten vinkling om det då kan ha någon betydelse för hjärnan och så. Jag är då professor i psykiatri och föreståndare för någonting som heter AgeCap som är ett centrum för åldrande och hälsa vid Göteborgs universitet. Och jag ska bara berätta lite grann om det. AgeCap har funnits i ungefär 5 år nu. Den består av forskare från 5 fakulteter, 16 institutioner, ungefär 25 olika discipliner på Göteborgs universitet som tittar på någonting som heter kapabilitet som ni ser på det gröna där. Och för att kunna titta på det här, och det här gäller egentligen allting som man egentligen forskar på, så behöver man se på olika nivåer. Mikronivån, det är liksom det som är vi medicinare ofta tittar på, individen, genetiska faktorer, olika sjukdomar och så. Men för att kunna förstå det helt och hållet så behöver man också titta på det som sociologerna kallar mesonivå, alltså det som är runt omkring oss. Hur vi bor, vad vi har för jobb, vad vi har för arbetsplats, vad vi har för vänner och socialt nätverk. Men det räcker inte bara att titta på det, utan man behöver också titta på det som sociologerna kallar makronivå. Man behöver alltså se hur samhället är, hur olika historiska perioder påverkar oss, hur politiska beslut påverkar. Och alla de här 3 nivåerna, de påverkar varann runt om och åt olika håll. Och därigenom har vi då forskare från många olika håll. Allt från journalister till statsvetare till neurokemister, folk som tittar på hjärnavbildningar och så. Och vi har faktiskt 25 olika projekt som går över fakulteterna. Där vi till har sociologer som jobbar med neurokemister för att titta då på hur neurokemiska förändringar i hjärnan påverkas av vår sociala situation. Så det är rätt spännande. Men jag ska inte prata mer om det, där är vår hemsida om ni vill läsa lite mer. Utan vad jag ska prata om idag, det är lite grann hur åldrandet har förändrats och hur vi överhuvudtaget har förändrats de sista 40 åren. Och som bakgrund på det så leder jag de här H70-studierna i Göteborg. Och det är befolkningsstudier som hållit på sedan 1971. Och nu har vi kommit då till 40-talisterna. Vi brukar säga att nu har rock'n'roll-generationen blivit gammal. Och H70 började då, som ni ser överst där, folk som var födda 1901, de var 70 år. När de studierna kom 1971, eller studierna kom i några år efteråt, så var man förvånad att 70-åringar var så pigga som man hittade då. Och sen följde vi dem under resten av livet. Sen tittade vi på folk som var födda 1906-07. Vi har tittat på 1911, 1922, 1930 och de senaste då var födda 1944. Då vi faktiskt gjorde den största studien vi har gjort någonsin på 70-åringar. Och man kommer med i studien då, det är liksom tvärsnitt från befolkningen, och man kommer med för att man är född vissa dagar under månaden. Så plockas man ut. Vi tittar också på någonting som är på 85-åringar. Då har vi tittat på 3 olika grupper, några som är födda 1921, några som är födda 1923, 24 och 1930. Och sen följer vi dem då över tid. Och sen har vi 95-plus-studien, där vi då plockat in ungefär 1000 personer som är 95 år och äldre, och så följer vi dem också över tid. Och här ser ni bild på en typisk svensk 95-åring. Det här är en av våra deltagare. Hon fick det här i present av sina barnbarn när hon fyllde 95. Och vi hade jättesvårt att få in henne i studien, för hon tyckte det var mycket roligare att klättra i bergen och komma och ställa undersökas av oss. Men sen kom hon med i studien och var med i många, många år. Hon dog vid 105 års ålder och var helt pigg. Nu ska jag säga att det här är inte en typisk 95-åring. För här börjar vi, vid 95 år så är den typiska 95-åringen ganska skröplig. Ungefär hälften av alla i den åldern har en demenssjukdom. Det här är bara en liten lista på vad vi gör. Folk kommer in 8 timmar på en undersökning och sen kommer de tillbaka till ytterligare undersökningar. Vi tittar på i princip allting från sociala faktorer, personligheter, socialt och biologiskt kön har vi faktiskt forskare som tittar på. Vi tittar nu också på politik, vi tittar på medieanvändning, men vi tittar också på mycket sofistikerade magnetkameraundersökningar där man ligger i en sån här magnetkamera 40 minuter för att titta på olika saker som har med hjärnan att göra. Vi gör en sån här ryggvätskeprov där vi tittar på neurokemiska förändringar i hjärnan. Så vi gör mängder med olika saker, och vi har faktiskt folk från 15 institutioner som tittar på det här. Allt från journalister som tittar på medieanvändning då till neurokemister som tittar då på samma personer i princip.
Vi har många olika forskningsområden, åldrande, tidstrender, demenssjukdomar, psykiska sjukdomar, det är lite grann mitt område, även demenssjukdomar. Vi har anslag från Hjärnfonden för att titta på mycket tidig Alzheimers sjukdom, alltså vi kan alltså följa, i och med att vi tittar på så mycket neurobiologiska faktorer, så kan vi alltså följa hur, vad som händer liksom innan man får en demenssjukdom. Så det är mycket sådana saker. Och vår filosofi det är att det, ska man undersöka hjärnan så räcker det inte med att titta på hjärnan. Man måste också titta på kroppen, för hjärnan och kroppen påverkar varann väldigt mycket. Hjärnan påverkar kroppen väldigt mycket. Jag brukar säga att hjärnan är en av de mest underskattade organen under läkarutbildningen. Man har ganska kort utbildning om hjärnan jämfört med resten av kroppen. Men det räcker inte med det, utan det har också betydelse om man bor i Göteborg, som ni ser till vänster här, eller om man bor på steppen i Kenya. Det påverkar liksom ens hälsa och alla sådana saker. En bakgrund här det är att överlevnaden ökar i hela världen. Det är så att, som ni ser på den här bilden, 2013 som är de senaste siffrorna, vi har ungefär nu 600 miljoner personer över 65 år i världen. Det kommer öka till 1,5 miljard på 35 år. Tittar vi på de som är över 80 år, där vi har liksom de flesta, där demenssjukdomarna börjar komma, där man börjar bli lite mer skröplig, där åldern börjar så att ta ut sin rätt, så kommer det att öka från ungefär 120 miljoner till 400 miljoner på en 30-35 års period. Alltså en enorm ökning. Och som ni ser här också så är den stora ökningen i låg- och medelinkomstländer. Så här kommer de kroniska sjukdomarna att bli mer och mer viktiga. Ser vi på det här vidare så har medellivslängden i Europa, den räknar man kommer att vara 100 år vid nästa sekelskifte. 25% av alla svenskar är redan nu över 60 år, alltså en fjärdedel av befolkningen. En fjärdedel av de röstberättigade är över 65 år. Tre personer över 65 år sitter i riksdagen, bara för att se representationen. 1968 hade vi 100 personer som var över 100 år. Nu har vi över 2000 personer över 100 år. Ser vi på 80-åringar så är det det här kom bara för några veckor sedan, att idag har vi ungefär 500 000 personer som är äldre än 80 år. Vi kommer att ha 750 000 om 10 år. Alltså en enorm ökning, vilket kommer att ha en väldigt stor betydelse för samhället. För att det är här vi börjar få mer och mer sjukdomar. Det finns en del demografer, de här som är experter på demens, befolkningsutveckling, som säger att den första 200-åringen är född. Jag tror inte riktigt på det, men de som är experter på det här säger det. I och för sig skulle det vara häftigt. Tänk någon som nästan kommer ihåg Napoleonkrigen. Vilken erfarenhet, va? Vilken nytta vi skulle ha av det. Om de i alla fall är liksom någotsånär frisk då. Men den äldsta personen vi känner till, hon blev 121 år. En fransk kvinna, dog 1997. Sen dess har den äldsta personen pendlat mellan 115 och 117 år ungefär. Så jag tror att där har vi någon gräns. Sen kommer vi få enstaka som kanske blir 130 år. Jag tror inte på 200 år, men jag är ju inte expert heller. Antalet personer med demens beräknar man kommer att öka från 40 miljoner idag till 130 miljoner 2050. Den världen jag lever i som gör såna här befolkningsundersökningar, där är det så att livet inte är så här. Forskning är ju lite olika saker. Om man gör så här laboratorieforskning, sån här mer experimentell forskning, då leder A alltid till B. Men i min värld ser det ut så här när man är ute i befolkningen och undersöker saker. A kan visserligen leda till B, men sen är det massor med andra saker som påverkar. Så att i den verkliga världen kanske A inte leder till B, för att det är massa andra saker som påverkar. Och det är liksom våran grej att försöka se efter vad är det som sker. Och ofta är det en kombination av massor med olika saker. Och dessutom om man ska se på hela livet så är det så att det är saker som påverkar oss från innan vi är födda. Genetiska faktorer, men också liksom hur det är under graviditet och så vidare. Och sen under hela livet har vi massa farliga saker. De gröna här är riskfaktorer. Och livet är farligt. Vi råkar ut för saker hela tiden. Sen finns det som tur var såna här vita skyddande faktorer också. Och de här samverkar då, va? Och jag brukar ta det här att ofta får man ju höra när det kommer en sån här riskfaktor. Journalisterna säger, är det det här som orsakar Alzheimers sjukdom? Och då brukar jag berätta om livets lotteri. Säg så att ni föds med 500 vinstlotter
och 500 nitlotter för att få Alzheimers sjukdom till exempel. Och så börjar ni röka och så får ni 100 nitlotter. Så börjar ni motionera, kanske ni får 50 vinstlotter. Ni börjar gå på kultur och hålla igång er hjärna så får ni 25 vinstlotter. Ni ser till att ni äter nyttig mat så får ni ytterligare ett antal vinstlotter. Men sen är det slutet, då när ni då ska bestämma om ni ska få allt som en sjukdom eller inte. Och ska dra den här lotten så kanske ni har gjort allting rätt och så blir det fel i alla fall. Eller också om ni har gjort allting fel och så får ni inte sjukdomen. Men vad man kan göra är att varje sån här liten faktor vi hittar påverkar lite grann. Så ni kan påverka er egen risk på olika sätt. Men det är inte så att ni är dömda att få sjukdomen bara för att ni råkar ha en riskfaktor eller har levt dumt eller något sånt där. Men för att göra det ännu mer komplicerat så är det så att våra livsförlopp har ju betydelse. Det är liksom mer och mer i forskningen. Men det har också betydelse vilken historisk period vi lever i. Och om ni tittar på den här bilden här så är de första vi undersökt var födda 1901. Då var Sverige ett fattigt land. Vi var ett bondesamhälle. Väldigt få hade högre utbildning. Vi hade hungersnöd i Sverige. Ungefär 2016-2017 var det hungerkravaller i Göteborg. Det var bara ungefär 15% av befolkningen då som hade mer än 6 års utbildning. Man hade inga semestrar, dåliga arbetsförhållanden. Första semestrarna kom 1937-38 när vår första grupp var i 40-årsåldern. Halva lördagen blev ledig när de var i 50-årsåldern och de var redan pensionerade när vi fick lediga lördagar. Så de jobbade under svåra förhållanden, tuffa förhållanden under stor del av deras liv, vilket förstås påverkade deras åldrande. Ser vi på senare grupper så har de liksom levt under, när Sverige varit ett välfärdssamhälle. Och de har mycket mer utbildning och så. Men även den medicinska utbildningen. Penicillin kom på 40-talet. Högt blodtryck började vi behandla. Det undre, det diastoliska blodtrycket började behandlas på 60-talet. Det övre, det systoliska blodtrycket började inte behandlas förrän på 1990-talet. Och det finns faktiskt en lärobok i medicin som säger att det systoliska trycket, det här övre trycket, ska man bara behandla om det, och det är från 1992 då, bara behandla om det är över 220. Det är ni. Vi hade en rökepidemi under 1900-talet och ända in på 90-talet fick man faktiskt röka när man tog emot sina patienter på Sahlgrenska innan det blev förbjudet. Det är svårt att tänka den tiden nu, va? Så det är massor med olika förhållanden som påverkar då och som påverkar vår sjuklighet. Sen då, den här studien, så har vi då möjlighet att se hur åldrandet har förändrats. Här har vi det här med grundskoleutbildning. Ni ser de första som var med i våran studie. Där var det alltså 13% av kvinnorna och 16% av männen som hade mer än 6 års utbildning. De senaste gruppen 1944, då är det nästan 90% som har mer än 9 års grundskola. 30% hade universitetsutbildning. Alltså en enorm skillnad redan där. Sen pratar vi ibland om att 70 är det nya 50. Och ni kanske till och med hört att 70 är det nya 20. Och jag ska förklara det lite grann nu. Föredragningen nu ska handla om 70 är det nya 50. Så jag ska inte säga så mycket om 70 är det nya 20. För det vill ni inte höra ändå, eller hur? Nej, då hoppar jag över det. Då tar vi 70 det nya 50 då. Jag ska berätta om 70 det nya 20 sen, jag lovar. 70 det nya 50. Det handlar då om att vi är fysiskt bättre. Fysiskt och psykiskt är det en 70-åring idag som en 50-åring var för 30-40 år sedan. Ni kan se här bara att andelen som känner sig friska. Det var ungefär 2/3 av de som var 70-åringar 1971. Nu är det närmare 90% som känner sig friska. En enorm skillnad. Sitter vi på sån här psykolog, vi testar ju med massa såna här psykologiska tester som de här studierna har börjat. Och tittar vi på de här testresultaten, här har vi jämför vi 70-åringar födda 1971 och 70-åringar undersökta 71 och 2000, alltså de som var födda 1930. Och då kan ni se att det är enorma ökningar på vissa tester, trots att de är anpassade för 70-talet, så är det nästan 50% bättre på en del tester. Enorma skillnader. Ser vi på lungfunktion så är den ungefär 20% bättre hos männen. Ungefär 10% bättre hos kvinnorna. Man har alltså en bättre lungfunktion.
jag bara kollar på min klocka, för de har varit snälla nog att inte sätta på den klockan jag ska kunna se här. Så jag vet liksom inte hur lång tid jag pratar. Det kan bli väldigt långt. När jag inte vet tiden. Men i vilket fall som helst, det här är fysisk aktivitet och förmåga hos 70-åringar. Och då jämför vi 2000 och 2014. Och då kan ni se det att för många funktioner som att stå på ett ben eller klättra upp för en pall som är 50 centimeter, så är det alltså stora förändringar både hos män och kvinnor. Men vad ni också kan se, så är det så att kvinnorna närmar sig män. Och det ser vi på mängder av olika förhållanden, att män och kvinnor blir mer och mer lika. Men det här är ju ganska rejäla förändringar, och det är alltså bara på 15 år vi ser så stora förändringar på fysisk funktion. Och ni kan se att andel som tränar mer än 3 timmar per vecka har ökat enormt. Alltså man tränar mycket mer som 70-åring idag än vad man gjorde för 30-40 åren. År sedan. Ser vi på 75-åringar som är beroende av hjälp med dagliga aktiviteter som att äta, tvätta sig och så, då var det nästan var femte som behövde göra det i mitten av 70-talet. Nu är det nere på 4%. Enorma skillnader som kommer att få enormt stor betydelse rent ekonomiskt. Men åldrandet är inte jämlikt. Man brukar säga att långsam gånghastighet är ett tecken på åldrande. Och då kan ni se det att alla grupper har blivit bättre, förutom kvinnor med lägre utbildning. Och det ser man på många olika sätt, saker att har man lägre utbildning så får man inte del av den här förbättringen lika mycket som andra. Och det brukar vara framförallt hos kvinnor när man ser det. Sen har vi då det här med att 70 är det nya 20. Då är det så att det är, om ni ser den här bilden, den illustrerar det att man förändras inte så där jättemycket. Man är ungefär, ni ser den här personen som sjunger, som ni vet vem det är, misstänker jag. Det ena är när han är 20 år och spelar i Stockholm, det andra är när han är över 70 år och spelar i Stockholm. Det är samma uttryck, samma grej. Så man förändras inte så där jättemycket med stigande ålder. Man blir ju äldre, men man liksom har kvar sin grej. Det är klart att man går på rockmusik när man är 70, eftersom det gjorde man när man var 20. Det är liksom inte så där jättesensationellt. Ibland ser man i tidningarna det att oj, nu har åldrandet förändrats. 70-åringar går på rockkonsert. Det hade ju varit mer konstigt om man gick liksom och började lyssna på, plötsligt fick för sig en enorm sug att lyssna på 30-talsmusik eller något sånt där. Och vad hände med hörseln? Är det några här som är födda på 40-talet? Kommer ni ihåg när öronläkarna sa att ni kommer att bli döva för att ni lyssnar på rockmusik? Så här blev det. Den här bilden är lite svår, men den ska visa det alltså att man har aldrig haft en generation som hör så bra som nu. Så det stämde inte. Hörseln är mycket bättre hos 40-talister än tidigare. Och det beror ju förstås på bullerskador hos de tidigare generationerna när de jobbade. Vidare, 70 är det nya 20. På 70-talet så var det ungefär var femte 70-åring som hade rest utomlands. Och då var det ofta båtarna till Danmark, eftersom det här var Göteborg. Nu är det 70% som har rest utomlands senaste året. Och då är det inte Danmarks båtarna. Jag tror inte 40-talisterna ens tänker att man åker utomlands när man åker till Danmark. Utan det är till andra delar av Europa eller andra världsdelar. Man är alltså betydligt mer aktiv på det. Alkoholvanorna har förändrats. Riskdrickande har ökat ganska rejält. Det var nästan inga kvinnor som riskdrack. Och riskdricka, det är att man dricker ungefär 100 gram alkohol i veckan, vilket motsvarar 100 centiliter vin ungefär. Det var 0,5% av kvinnorna och var femte man. Nu har det ökat till nästan hälften av alla män och ungefär 1/4 av alla kvinnor. Alltså en rejäl ökning, nästan 50 gånger ökning bland kvinnorna. Men det är också ändring i typ av alkohol. Det var bara några procent som drack vin några gånger i veckan på 70-talet. Nu är det var fjärde som dricker vin några gånger i veckan. Och det är så här, det var någon som pratade här förut om det här med att vi hade det här binge-drickandet då vi drack på helgerna tills ögonen blödde. Kommer ni ihåg det, ni som är lite äldre? Ja, det ser jag direkt, det gjorde ni. Nu dricker man mer liksom medelhavsdrickande. Och det ser vi också på det här med starkspritskonsumtion. Var fjärde man hade druckit en kvarting, minst en kvarting alkohol i veckan. För er som är under 55 års kvarting innebär alltså en halv flaska vodka typ. Kvarting är göteborgska också, så att ni stockholmare fattar kanske inte vad det är. Men jag misstänkte det. Det var därför alla såg så förvånade ut när jag sa det.
Kvinnor har hela tiden legat lågt, men det är alltså en enorm minskning i starkspritskonsumtionen. Däremot äter vi mer grönsaker. Det var liksom bara några procent som gjorde det förut. Nu dricker man, eller äter man, ungefär 40% äter grönsaker. Man äter överhuvudtaget mer nyttigt idag än förut. Sexlivet ser jag att ni funderar på. Det märks alltid efter ett tag, så ser jag liksom det att de vill höra lite grann om sex. Så då tar vi in det lite grann. Man har mycket lyckliga äktenskap idag. Delvis beroende på att man skiljer sig från de olyckliga äktenskapen. Eller kanske helt och hållet. De tidigare generationerna, då skilde man sig liksom inte. Man bet ihop. Andel som har haft samlag senaste året har ökat, och framförallt hos ensamstående kvinnor. Där var det på 70-talet nästan förbjudet om man var ensamstående kvinna att ha sex. Nu är det mera tillåtande. Hos männen är det ungefär samma förändringar. Även om det då på 70-talet var mer tillåtet för män att ha sex även om man var ensamstående. Dessutom så är det så att de sexuella problemen har minskat. Man har mycket mindre... Alltså det är mer kvinnor som uppger att man haft orgasm, man är mer nöjd med sitt sexliv, männen har mindre impotensproblem och så. Så sexlivet har blivit bättre. Personligheten har också förändrats. Vi ser att dagens 75-åringar är mer utåtriktade. Man är lite mer tävlingsinriktad, man tar för sig lite mer, och kvinnorna börjar bli mer lika männen. Man är mindre ordningsam. Och det märker man, när såg ni senast en sån här mattpiska, eller hörde någon piska matte till exempel? Ser det? Här var 75-åringar lika neurotiska, men jag kommer tillbaka med det. Kvinnor har mindre skuldkänslor och mer en aggressiv framtoning än förut. Jag skulle ha den här föreläsningen på Göteborgs universitet. Och då sa pressrådgivaren, det var nämligen vi hade en presskonferens, och då sa pressrådgivaren, vad du än gör Ingmar, kommentera inte det där med att kvinnorna är mer aggressiva. Så då gjorde jag det. Det är så här att män och kvinnor blir mer lika. Män är fortfarande mer aggressiva. Och aggressiva på de här personlighetsdragen, det är mer det här att man... vad heter det nu, tar för sig lite mer. Va? Det är inte det att man går omkring och slåss. Neuroticism, det är ett personlighetsdrag där man väldigt lätt blir irriterad, upphetsad, retar sig på saker och ting. Och... det har vi också tittat på, och då kan vi se att både män och kvinnor blir mindre neurotiska än förut. Vi är mindre neurotiska idag, det kan ni ta med er hem. Men män och kvinnor blir också mer lika när det gäller det här personlighetsdragen. När det gäller psykisk sjukdighet så ser vi då att depression, det är mycket vanligare hos män än hos kvinnor än hos män, och det vet man sedan förut. Men vad vi sett här är att förekomsten av depression minskar, och skillnaden mellan män och kvinnor minskar också. Och vi tror det att möjligen kan vara ett mer jämlikt samhälle gör att vi ser den här minskningen hos kvinnor. När det gäller hjärt-kärlsjukdomar så ser vi också en minskning, och det är framförallt en minskning hos kvinnor. Hjärt-kärlsjukdomar var mer vanligt hos äldre kvinnor än hos äldre män förut. Det finns en hel radda om biologiska förklaringar till det. Nu ser vi att det är snarast tvärtom. Och det här hade alltså då med olika omgivningsfaktorer att göra. Vi ser också det hos blodtrycket. Det har gått ner. Det låg alltså på 170 hos kvinnor på 70-talet. Har gått ner till 140. Och gått ner från 160 till 140 hos män. Alltså en rejäl minskning, och återigen större minskning hos kvinnor. Hur påverkas då demensförekomsten? Jag ska ta lite snabbt här. Då är det så att vi upptäckte på 90-talet att högt blodtryck var kopplat till Alzheimers sjukdom. När man hade sjukdomen så hade man lägre tryck. Men när vi sen gick tillbaka och tittade så upptäckte vi då att man hade ett högre tryck, och så sjönk blodtrycket innan man fick demens. Sen tittade man på det i resten av världen också, och då hittade de samma sak. Men när vi ser på det idag, på de som är födda 1930 som vi har kunnat följa, då är alltså blodtrycket mycket lägre hos den gruppen, och det är inte längre kopplat till demens. Så då ser man att det här minskade blodtrycket kan då påverka risken, för det är en riskfaktor som försvunnit. Sen har vi tidigare funnit att neuroticism är kopplat till demens, och det har ju minskat också. Den här är rätt rolig, för jag blev uppringd. När vi publicerade den här i en amerikansk tidskrift så gick det ut med en pressrelease. Och plötsligt blev jag uppringd av Time Magazine, och så säger de,
professor Skog, är det sant att ni har upptäckt att svartsjuka ökar risken för Alzheimer? Och jag tänkte, har vi upptäckt det liksom? Det, och sen vill man vara med i Time Magazine då, alltså jag pratar ju vidare då. Och då upptäckte vi det att då var det så att jag att de hade liksom, vi hade inte tittat på svartsjuka, men de hade läst på Wikipedia att man var mer svartsjuk när man hade neuroticism. Och ni kan ju tänka den här grejen att kunna säga det liksom, er partner är svartsjuk på med, ni kanske till och med har gjort något dumt, så kan ni bara säga sluta, ni får kan få Alzheimer. Sen är det då att arbetskapacitet, alltså i bättre kondition man har, verkar minska risken för demens. Och vi ser att de nya grupperna har det. Intellektuell och fysisk aktivitet, alltså när ni lyssnar på den här föreläsningen på mig nu, så minskar er risk att få demens med ungefär 0,05%. Hela dagen så har det gått ner med 0,75. Och då är det så här att vi har då sett att hos 85-åringar här så minskar risken för att man har, det var 30% som hade demens på 80-talet och en fjärdedel nu 2010, och det ser man i hela västvärlden. Och det här beror ganska mycket på att man har en högre utbildning, så det kunde förklara ganska mycket. Utbildning har en betydelse långt upp i åren. Vi kan till och med se upp till 97-årsåldern att vi ser en betydelse av utbildning, alltså någonting man gjorde då 70 år innan. Så utbildningen är en grej. Men vi ser också, det var ungefär sån här föreläsning ni hörde förut, att man hade ungefär 4 gånger ökad risk att få demens om man hade stroke förut. Det har gått ner till knappt 2%. Och så att det är liksom en grej, det här att man tål stroke bättre och att man har bättre behandling, och då kan vi se att det påverkar demensförekomst. Så att det är så här att man har en större reserv för många olika saker. Man tål saker mera. Och det här med skillnader över tid som vi hittar, det visar på möjligheten att förändra, att förebygga saker och ting. För att det här är liksom inte genetiken som har förändrats, utan det är liksom våra omgivningsfaktorer. Och det visar möjligheten att förebygga sjukdom. Så, det ska jag, var det jag skulle säga. Det här är en bild på några av dem som jobbat ihop med mig. Jag är ledsen att jag drog över tiden lite grann, men de hade stannat av klockan, så jag tappade tiden här. Tack ska ni ha. Tackar, tackar. Intressant. Jag hade skrivit upp en som jag trodde var en listig fråga, så tog du den mot slut där. Personligheten som har påverkats, mer utåtriktade och lite sådana saker. Vi är liksom inte tysta norrlänningar längre, utan det är... Nej, och det är min andra fråga, precis. Folk blir förvånade. Vad mycket du pratar, du är ju norrifrån. Men jag säger, man delar upp det så att när jag pratar här ikväll, det betyder, eller idag, det betyder att Lycksele är tyst. Så att vi har delat upp det så. Men har ni sett någon skillnad på var man är född, på tal om det? Alltså vi undersöker bara Göteborg. Det är Göteborg. Ja. Goa, glada. Goa, glada. Så vi kan ju inte säga direkt om det stämmer stockholmare. Nej. Men det stämmer i Göteborg. Ja, okay. Och det antagligen är det liknande i Stockholm också. Och även Norrland. Varför lever kvinnor längre än män då? Ja, det vet man inte riktigt faktiskt. Det börjar faktiskt närma sig. Alltså, men överlevnaden för män och kvinnor börjar närma sig till, i typ Sverige då. Mm. Men vi vet faktiskt inte varför kvinnor lever längre. Det märkliga ju också det att tittar du på det så har ofta kvinnor fler sjukdomar än vad män har. Va? Mer behandling, mera. Så att det är ett av våra mysterier. Mm. Finns mycket kvar att forska om. Ja, det är det. Spännande. Tack så mycket, Göteborgs representant Ingemar Skog. En liten gåva. Tack.